Spotify-grundaren Daniel Ek har gift sig med kärleken Sofia Lavender och firat tillsammans med Facebook-grundaren Mark Zuckerberg. De är legender inom internetvärlden och har tjänat miljarder kronor på sina innovationer inom respektive område. Men Facebooks grundare Mark Zuckerberg och de två svenska Spotify-grundarna Daniel Ek och Martin Lorentzson är långt ifrån rivaler. Mark Zuckerberg kallar i en Facebook-post Daniel Ek och Sofia Lavender för sina goda vänner. Firandet har pågått i flera dagar i Italien och på fredagskvällen såg Zuckerberg, Ek och Lorentzon avnjuta en gemensam middag vid sjön.